I säsongens sista avsnitt av På barmark träffar vi Frida Hansdotter. Olympisk mästarinna i slalom och Norbergs stolthet. Men var kommer hennes driv ifrån? Och vad är det som gör att hon älskar att tävla? Det och mycket mer i säsongens sista avsnitt av På barmark. Jag red ju på ridskolan när jag var yngre. Ja. Och då var man ju så rädd för rumpan på hästarna. För de ridskolehästarna var ju så oberäkneliga. De kunde ju som sparka eller bitas. Eller... Vi ska ut och rida islandshästar. Och hur länge sedan var det du red? Jag har ju hört att du har ridit en del. Ja, men jag har ju ridit en del när jag var yngre. Men det var ganska länge sedan nu. Det är i alla fall kanske 4-5 år eller något sånt där kanske. Men jag tycker väl ändå att jag kommer klara det hyfsat, tror jag. Ja. Mm. Är du nervös? Ja. Jag såg nästan det på dig. Jag var ju en riktig sporttjej när jag var liten. Och det är väl det jag egentligen älskar med Norberg. Att det var så enkelt att testa på alla sporter. Och både jag och min syster var ju riktiga sporttjejer. Och mamma och pappa körde oss på alla aktiviteter. Men sen att det blev slalom, det är väl klart att det har lite med att pappa har en bakgrund i alpint. Och sen tyckte jag det var väldigt kul att vara uppe i backen. Faktiskt när jag tänker tillbaka, att varför blev det alpint och liksom att varför blev det kanske jag från Malung som lyckades. Så kan jag som inte komma på egentligen varför, utan mer bara att man hade drivet. Att jag tyckte liksom allt var så himla kul med skidåkningen och gav väl allt bara därför. Vilka var de stora förebilderna i idolerna när du väl under din skidkarriär i början framförallt? Vilka var det du såg upp till mest? Ja, men när jag var mindre så var det ju Pillan. Det var ju stort när man kom på Miss Senior och man fick autograf av Pernilla Wiberg och stå i den där kön som man nu, det känns ju galet på något vis när man är uppe på de här tävlingarna, att man nu sitter och alla vill autograf av en själv. Det känns på en helt annan nivå liksom. Man tyckte att Pillan var så himla stor. Men så hon har ju varit en stor idol, och den som man då såg upp till, och hon gick ju på Malung och så var ju henne man ville bli lika bra som. Jag är en sån som har målsättningar. Jag sätter upp stora mål, men man måste också ha mål på vägen. Det måste kunna vara realistiskt. Liksom. Man kan inte från att, som den dagen då, men när man är 7 och gör sin första topp 10, kan man inte tro att man ska gå och vinna nästa tävling, utan man kan ju fortfarande drömma om det. Men jag tror att det är väldigt bra att man har delmål på vägen till sina stora mål. Liksom. Du säger ofta när man kollar på intervjuer just att du älskar att tävla. Men vad är det just du älskar just själva tävlingsmomentet? Det är adrenalinet. Alltså, jag kan ju känna, det är klart att nu när man har varit på den här nivån så är det klart att vissa gånger kanske man känner press och det tar bort lite det roliga. Men så fort jag bara glider fram till den här startgrinden, då känner jag liksom att det är jag mot de här röda och blå käpparna, och att jag ska få ge mig allt. Det är liksom den utmaningen, och se hur långt jag kan gå. Det är det jag brinner för. Om vi blickar tillbaka till, säg, Kovdar i Solevi förra hösten, inför säsongen som var. Vad fanns i Frida Hansdotters huvud då? Inför säsongen som komma skulle? OS. Det var enkelt. OS, ja, det var enkelt. Hur förbereder man sig inför en sån grej? Jag har nog förberett mig ända sedan den dagen jag åkte hem från Sochi. Vilka tankar lämnar du Sochi med då? Ja, men det var vissa journalister som tyckte att jag skulle vara väldigt besviken. Det var inte jag. Jag kände ändå att jag hade gjort mitt bästa och jag var 5. Men jag tog ändå med mig att jag hade liksom lagt bort det lite första åket. Det var lite annorlunda snöförhållanden. Man ska kunna åka allt, så att inte så, utan mer bara att man liksom lärde sig någonting av det. Och där och då åkte jag väl hem och kände att nästa gång då ska jag faktiskt vara där uppe och ta hem de medaljerna. Och det är ju där satte man ju det långsiktiga målet. Sen däremellan har man haft många mästerskap, och jag älskar ju mästerskap. Det är ju så, jag har ju blivit liksom en mästerskapsåkare på det viset att det är så himla kul när det blir lite större. Man känner liksom att man åker in på ett mästerskap eller som till OS, och man börjar liksom ladda på och veta att det är inte imorgon utan om 2 veckor ska man liksom vara som bäst, och man känner att det närmar sig. Längst bort i Sankt Moritz, VM-medaljer. Det är lag och individuell. Här är Vail. Här är min fina glob. Och sen här är ju, vad blir det här då? Det här måste vara sladdmäng. Och sen så är det ju cup 3, cup 2, cup 2. Här borta har vi OS. Vaknade dagen efter OS-slalomen. Då
då kände jag, för det hade varit så skjutet så många gånger som jag ville liksom ladda om så många gånger. Ja. Så då vaknade jag bara så här, nej, det var en dröm. Och så liksom hade jag den så här bredvid nattduksbordet och jag bara, den är i choklad. Och du vet så, och sen så bara, nej jag måste känna på den. Och så bara kände man som att tungan bara, Hur mycket hinner man ta in under ett mästerskap? Det här var ju ändå andra gången du var med. Ja, och det är väl det jag kan känna, att det är ju bra att man har varit på liksom, några OS så. För första året då sprang man mest runt och bytte pins och tyckte att det var livet. Men jag var nog väldigt fokuserad på min uppgift. Jag njöt nog samtidigt som jag visste att jag har en uppgift också som jag ska försöka göra. Vad kände du när Wendy skulle åka? Det var nog den längsta minuten i mitt liv. Ja, det kan jag. Och det var ju så spännande liksom, när det var de där 100-delarna. Jag kände nog så här, när sista mellantiden när det sa så här, typ om det var 400 delar. Och då visste ju jag att första åket hade hon gjort en ganska bra nedre del. Så jag bara, nej, åk inte fort, åk inte fort. När sjönk det in? Eller har det sjunkit in? Att du är just olympisk mästare i slalom? Både och skulle jag säga. Jag skulle säga att när man kom hem, då var det mer som att jag tänkte, men gud, är det så här stort? För det var verkligen jättestort. Det var, jag menar, man blev firad på torget hemma, helt fantastiskt. Och alla man bara träffar som har suttit uppe på natten och kollat. Och det trodde jag väl inte. Jag trodde det skulle vara kanske mina närmsta släktingar som har suttit och kollat. Men, nej, men det är ett fantastiskt bemötande man har fått av svenska folket. Och det gör ju att guldet blir som dubbelt värt, tycker jag. Att man delar det liksom med allihopa. Utöver Rickard finns det en annan man som har betytt mycket för dig, misstänker jag, i ditt liv. Din serviceman, Loise. Ja. Berätta. Han har varit med dig ganska länge, eller hur? Ja. Han har varit med mig han har väl egentligen varit med Sverige, tror jag, sen är det typ 05 då när jag var skadad. Fram hans första år. Hur funkar det mellan atlet och serviceman? Alltså, hur funkar det samarbetet? Det blir ju ett väldigt nära samarbete och det är ju det jag tycker är så himla bra med Loise. Han har varit med mig i så många år. Han känner mig utan och innan och vet liksom vad jag gillar. Vi har testat det mesta och vet vad som liksom funkar och inte. Han är den ju sista jag liksom kollar på start också. Jag menar, han säger något liksom betryggande ord så liksom, att kom igen nu. Eller, så att han betyder ju otroligt mycket och är en trygghet för mig uppe i backen. Cupvinnare, OS-guldmedaljör och idel egentligen VM-medaljer. Vad är det som driver dig vidare nu? Vad är det du känner? Alltså? Varför går du upp och... Så inför det här körde du intervaller klockan 6 på morgonen. Någonting är det som driver dig. Men vad är det som driver dig kommande åren? Om det är så? Ja, men det är för att jag tycker det är så kul. Jag har liksom ingenting egentligen som jag behöver bevisa. Alla de här åren framöver är egentligen bara en bonus. Jag har lyckats med de stora målen som jag hade satt när jag var yngre. Liksom, att man har liksom sett dem som har tagit den här Globen och tagit OS-medaljer. Och liksom att stå på ett mästerskap och liksom ha chans att ta en medalj. Och det har jag gjort. Sen nu, det bara känns fantastiskt kul. Och sen är det klart, jag menar, jag är ju envis och har ju en tävlingsjävel, så är det ju. Så att det är väl det som driver mig, så är det ju. Jag menar, jag skulle ju aldrig skippa de här intervallerna i morse för att tänka så här, jag kan ta igen dem. För då skulle jag tänka så här, då slutar jag. Det är många gånger som jag kanske hoppar över vissa saker som jag absolut inte känner att jag går miste om. Utan för att jag prioriterar att det här är bättre för min satsning. Och då vet jag att då har jag gått den vägen och då har jag väldigt stora chanser att nå upp dit som jag vill. Oj, nu jäklar! Om du fick ge Frida som körde Super-G i Åre 2007 ett tips. Om du fick dyka tillbaka och dyka upp på axeln och bara, Frida, det är någonting du måste veta. Vad hade du sagt då? Ja, men det är nog ganska mycket. Alltså den resan man har gjort, allt från att liksom, jag menar då var jag ju snabb. Men jag hade ju kanske inte en hög lägstanivå. Det skulle jag kanske det första tipset jag skulle ge. Träna och liksom träna upp din lägstanivå så att du, även om du gör misstag eller så är det, alltså den där höga lägstanivån är ju så otroligt viktig. Det finns ju en anledning till att du var 8 pallplatser i rad. Ja, men det är ju det jag har kämpat för. När längs vägen liksom, fattade du grejen? Ja, men jag skulle nog säga runt omkring min typ andra pallplacering. Då insåg jag liksom att du måste ha mera än bara åka snabbt skidor. Du måste liksom ha en taktik, du måste ha en plan, du måste tro på dig själv och kanske det viktigaste är att du måste ha typ harmoni i livet. Mm. Det fascinerar mig ganska mycket, just vi pratade med Mats Olsson här i våras.
han är ju en sån som man verkligen uppfattar som väldigt seriös och noggrann. Men han sa ju det att det var ju typ 3 år sedan som man förstod fullt ut att det är det här som krävs om man ska kunna vara bäst i världen. Hur var det för dig? Jo, men det är ju så. Man kommer ju till en punkt där man känner... Jag var nog kanske lite mer att jag kom till en punkt... Då hade jag liksom tagit en pallplats. Ja, det var ju 09. Och sen tyckte jag att jag stod och stampade lite. Och tyckte liksom att med den där pallplatsen så fick man mer press på sig. Och man behövde göra si och så. Sådana resultat för att hålla sin ranking och allt sånt. Det gjorde att det tog bort lite det roliga. Och då bestämde jag mig så här. Och det är väl, man kommer ju till vissa liksom, vägskäl i livet så. Och då kom jag till en punkt där jag kände så här. Okej, vad ska jag göra för att komma tillbaka dit? Började tycka att skidåkningen var rolig igen. För jag vände på det och liksom så här, varför håller jag på med det här? Och sen så bestämde jag mig. Nu ska jag liksom bara ut tidigt och nu ska jag bara försöka ta det här som att det är min dag. Och liksom bryta. Jag tror man hamnar med en sån här liksom, lite tugg måste liksom bryta ett mönster. Och det gjorde jag och satte upp en plan och taktik. Och så gick den hem. Och då bara körde jag vidare.